Shalom vänner, profetisk uppdatering 3 april 2024. Och vi börjar med att läsa från första Mosebok 26 och vers 3. Stanna som främling här i landet. Jag ska vara med dig och välsigna dig, ty åt dig och dina efterkommande skall jag ge alla dessa landområden. Och jag skall hålla den ed som jag har svurit din fader Abraham. Jag ska göra dina efterkommande talrika som stjärnorna på himlen, och åt dina efterkommande ska jag ge alla dessa landområden, och i din avkomma skall alla jordens hedna folk bli välsignade, eftersom Abraham lyssnade till min röst och tog vara på det jag förordnat, mina befallningar, föreskrifter och lagar. Det här sa Gud till Isak när han förnyade förbundet som han hade slutit med Abraham. Lägg märke till att det står här om dina efterkommanden som ska få alla dessa landområden. Jag markerar här nu så att ni ser på texten här. Och senare säger han att alla i din avkomma skall alla hedna folk bli välsignade. Så står det. Ersättningsteologin påstår ju att judarna och Israel har spelat ut sin roll och nu är det Guds församling som är Guds Israel i förbundet. Och så beskriver också Paulus när han förklarar förbundet. Delvis. Ersättningsteologin säger då att bara de frälsta judarna räknas då alltså. Därmed försvinner övriga folket och landet Israel bort och har inget speciellt värde. Och det här är en ersättningsteologi som jag har märkt sprider sig väldigt mycket idag, även bland de så kallade evangeliska och bibeltrogna kristna och frikyrkor. Och jag vill också lägga till här att det som många Israelvänner, alltså som är väldigt inställda till Israel och som ser att det här stämmer inte för Israel och judarna, har fortfarande en roll. Men det som dessa Israelvänner inte tycks förstå, det är att det hemliga uppryckandet, alltså pretrib, som inte står om i Bibeln för det är så hemligt och som kan ske när som helst och var som helst. Och det här tog jag upp 30 mars utifrån Dan Johanssons artikel i Israels vänner. Det här pretrib hör ihop med ersättningsteologin. Först läser vi Jesu egna ord som avslöjar pretribläran som falsk. Bland annat då. Men det här Johannes 18 och vers 19. Överste prästen frågade ut Jesus om hans lärjungar och om hans lära. Jesus svarade honom: jag har talat öppet till världen. Jag har alltid undervisat i synagogan och i templet där alla judar samlas. I hemlighet har jag inte talat någonting alls. Det avslöjar att pretrib är en falsk lära. För Jesus nämner ingenting om det. Och jag tog upp en hel del där 30 mars. Det finns mer att ta upp. Jag har gjort en serie för 14 år sedan är det nu. 13 år sedan, förlåt. En serie som heter Jesu återkomst i 8 delar på YouTube. Och där tar jag upp allt det här. Från löftet till Abraham, förbundet med Abraham och fram till Jesu andra ankomst eller hans tillkommelse. Så Jesus har alltså talat allting öppet, säger han. Om pretrib hade varit sant hade självklart Jesus tydligt och klart undervisat om det. Men det gjorde han inte. Han talar om framförallt i Matteus 24 och i sitt eskatologiska tal överallt där det nämns i evangelierna om att han kommer tillbaka synligt efter den sista nöden, strax efter den sista nöden. Ersättningsteologer ser kanske att judarna är det utvalda folket. Det är lite olika där också, men
många ser ju det, fram till Jesus instiftade det nya förbundet med sitt blod när han dog på Golgata. Och endast Jesus kan ge syndernas förlåtelse som det står, så långt är vi helt överens. Naturligtvis, Apostlagärningarna 13 och 23. Av hans efterkommande har Gud enligt sitt löfte fört fram Jesus som frälsare för Israel. Det var precis det som också Gud talat till Isak. Men i förbundet gav Gud också löfte till Abrahams och hans efterkommande om det geografiska landområdet Israel till hans efterkommande, till det judiska folket. Det försvinner inte, för Guds löften står fast och han har alltid trofast sitt eget ord. Och han samlar dem dit och gav dem tillbaka landet 1948. Det är helt klart Gud som stod bakom det. Uppryckandet som Bibeln talar om och samlandet av alla frälsta sker till Jerusalem när Jesus kommer tillbaka vid tidens slut. Därför gäller också förbundet både andligt och bokstavligt. Och det tar Paulus upp i Romarbrevet 9. Löftets barn räknas. Alltså det judiska folket kom till genom ett under. Guds under. Sara och Abraham var för gamla för att få barn sedan länge. Men det som var omöjligt för människor är möjligt för Gud. Därför är det judiska folket fortfarande utvalda av Gud. De är löftets barn genom Isak. Jesus kommer tillbaka till sitt eget folk. Han föddes som jude i Israel och då ska hans egna ta emot honom, vilket de inte gjorde vid hans första ankomst. Han kom till sitt eget, men hans egna tog inte emot honom, skriver Johannes i sitt evangelium. Det kan uppfattas eller läsas som alltså globalt, om vi nu ska använda det ordet, till människosläktet, att han kom till sitt eget, men det kan också vara specifikt. Han kom till det judiska folket, men de tog inte emot honom som folk. Många trodde på Jesus, men vi vet hur det gick. Den här gången så ska hans egna ta emot honom som folk. Romarbrevet 3, vers 3. Vad betyder det om somliga inte trodde? Inte kan väl deras otro göra Guds trofasthet om intet? Nej, aldrig, skriver Paulus. Alltså att många och framförallt de andliga eller religiösa ledarna i Israel förkastade Jesus. De flesta, alltså majoriteten, förstår vi ju när vi läser. Många av folket följde Jesus, trodde på honom. De var lite hit och dit därför att de religiösa ledarna förkastade Jesus, och vem skulle de tro på, vad var rätt, men detta måste väl vara Messias, eller är det inte Messias, eller och så här höll det ju på med den här osäkerheten, fast Jesu lärjungar var fullt övertygade och det bevisades att Jesus är Guds son och att han är Messias. Men Guds trofasthet, alltså att deras otro, som det står här som Paulus skriver, kan aldrig göra Guds trofasthet om intet. Aldrig. Låt det stå fast att Gud är sann och varje människa en lögnare, skriver Paulus. Det står ju skrivet för att du ska få rätt i dina ord och vinna när man går till rätta med dig. Gud har alltid rätt. Gud får alltid rätt. Och därför är det också så att landet Israel är Guds land som han har gett till det judiska folket, och det judiska folket är fortfarande Guds utvalda folk till tidens slut. Då går löftet i fullbordan, både andligt och bokstavligt. Och där är vi inympade i det äkta olivträdet som det står, och folket, det judiska folket som folk, ska då ta emot sin Messias och vår Messias och frälsare. Det går alltså inte att kapa bort detta, för då är man ute och svävar. Precis som pretribläran är ute och svävar i tomma intet. Den har inga rötter och ingen förankring i bibelordet. Vi ska läsa som det står och hålla oss till det.
Det är ju så att Gud tvingar ingen att tro på och lyda honom, och därför fortsätter människor i uppror till sitt eget fördärv. Påskens budskap är en påminnelse om Guds frälsning i Jesus Kristus som erbjuds alla, men valet är fritt. Vi har ju nyss firat påsken. Vi har inte rätt att anklaga Gud för något alls. Han har skapat universum, inte vi. Gud har skapat allt gott och rätt från början, inte vi. Gud vet hur allt fungerar och vad som är bäst och rätt, inte vi. Gud är evig, vi är skapade. Jesus, Guds son, har i allt uppenbarat vem Gud är. Och vi varnar för det Gud varnar för. Alla villoläror och främmande religioner gör människan stor och Gud liten. Hör bara vad vissa inom NAR och trosrörelsen säger när de påstår att de har varit i himlen. Jesus sa till mig att det var bra att jag befallde demonen, för Jesus kunde inget göra. Och detta är ju så sjukt och dumt så man kan ju tycka att ingen skulle gå på sådana lögner. Men tyvärr finns det fortfarande väldigt många som följer dessa ockulta lärare i mängder av trosrörelseförsamlingar. Med en sån falsk New Age Jesus som detta är det inte konstigt att vissa konverterar till katolicism. För vad som helst kan ju läggas till och Mariadyrkan är nog inte långt borta. Det äkta och sanna evangeliet, bibelordet och den sunda läran gör alltid oss ödmjuka, inte högmodiga. Den sunda läran gör att vi förminskas och Jesus blir större. Precis som Johannes uttryckte det. Så, nu till nyheter från Israel. 7 av World Central Kitchens hjälparbetare har dödats i ett israeliskt flyganfall, skriver hjälporganisationen i ett pressmeddelande. Bilder från Al-Aqsa-sjukhuset i Gaza visar flera döda hjälparbetare, skriver AP. Och det här var ett fruktansvärt misstag av Israel, som naturligtvis sprids snabbt av alla nyhetsvargar. Det ska inte gömmas eller ursäktas. Det är helt rätt. Det som är orättfärdigt är att när något drabbar judar så har det aldrig samma nyhetsvärde, och då brukar det heta att Israel hävdar att. Och alltid för att så in tvivel på om det verkligen var så. Vi kunde läsa för någon dag sedan att FNs generalsekreterares talesperson inte vet om Hamas 7 oktober-massaker i Israel var terrorism. Terror är inget som finns någon särskild definition för i FN, så det skulle vara en fråga om åsikt verkligen om vad dessa attacker skulle vara. Och när sådana människor i FN är med och styr världen, då kan det ju bara leda till katastrof. Vilket också Gud har sagt i sitt ord. IDF beklagar djupt misstaget. Daniel Hagari, som är IDFs talesperson, sänder sina djupaste kondolenser och ursäkter till familjerna och till hjälporganisationen som delar ut mat till de behövande och som han verkligen värdesätter. IDF ska noga utreda hur det kunde ske, så att det aldrig kan ske igen. Och vi får se här lite kort bit av vad han uttrycker, Daniel Hagari, för att visa hur fruktansvärt man ser på detta från IDF. Och efter det kommer en video till, och jag läser upp här översatt från engelska. Till och med Israel är i chock. Iran slår till israelisk vital flottbas i plötslig raid. Spänningarna eskalerar i regionen. Israel har höjt beredskapsnivån vid sina norra gränser och förbereder sig i strategiska områden som Golanhöjderna.
Efter hemliga samtal i Syrien genomför iranska proxygrupper spaning längs israeliska gränser med hjälp av obemannade flygfarkoster. Israels försvarsstyrkor IDF har störtat 3 oidentifierade flygplan på Golanhöjderna och stärkt säkerhetsåtgärderna vid gränskontroller. Därefter riktade en oväntad attack av iransk-stödda miliser i Irak hamnstaden Eilat, vilket resulterade i explosioner och skador på en israelisk flottbas. Myndigheterna har noterat svagheter i försvarssystem och luftrumssäkerhet, vilket fick Jordanien att begära hjälp från USA för att stärka sin luftförsvarskapacitet. Som svar på denna utveckling har grundliga utredningar och säkerhetsåtgärder inletts i regionen. Medan Israel vidtar försiktighetsåtgärder mot hot vid sina norra gränser, vidtar Jordanien också åtgärder för att befästa sitt luftrum. Så här kommer också då den videon efter den från IDF. Och med detta så önskar jag er Guds välsignelse och shalom. Last night, an incident took place in Gaza that resulted in the tragic death of World Central Kitchen employees as they fulfilled their vital mission of bringing food to people in need. As a professional military committed to international law, we are committed to examining our operations thoroughly and transparently. I just spoke to WCK founder, Chef Jose Anders, and expressed the deepest condolences of Israel Defense Forces to the families and the entire World Central Kitchen family. We also express sincere sorrow to our allied nations who have been doing and continue to do so much to assist those in need. We have been reviewing the incident in the highest levels to understand the circumstances of what happened and how it happened. We will be opening a probe to examine this serious incident further. This will help us reduce the risk of such an event from occurring again. The incident will be investigated in the fact-finding and assessment mechanism, an independent professional and expert body. For the last few months, the IDF has been working closely with the World Central Kitchen to assist them in fulfilling their noble mission of helping bring food and humanitarian aid to the people of Gaza. WCK also came to help Israelis after the massacre of October 7th. They were one of the first NGOs here. The work of WCK is critical. They are the front lines of humanity. We will get to the bottom of this and we will share our findings transparently. Welcome to the Barron Global Channel. The IDF officially raised the alert level on the northern border. Officially, significant preparations have begun in the region where the Golan Heights are located and in the settlements in northern Israel. Arab sources indicate that following statements suggesting imminent warfare from Iranian proxy groups in Iraq and Syria, the IDF has taken action. In recent days, it has emerged that Iranian proxy groups who held secret talks in Syria have begun conducting reconnaissance with unmanned aerial vehicles along the Israeli borders. Organizations attempting to gather information from Israeli military bases in the Golan Heights have persistently tried reconnaissance in the area using inexpensive and low-cost drones. The IDF stated that they had downed 3 unidentified aircraft flying over the Golan Heights. Following this development, intelligence sources reported that Israel had also increased security measures at its border posts. After these events, Iranian proxy groups officially initiated action. While Israel was preparing in the north, unexpected attacks were carried out by groups in Iraq. Explosions were reported in Eilat, the southernmost city and port of Israel.
Subsequently, the IDF confirmed that the Israeli naval base in the Gulf of Eilat had been struck. Officials argued that following the attacks, the planned nature of the assault was evident, highlighting that the attacks were launched from a weak point in the defense systems. Officials who noted that similar attempted attacks had been made dozens of times before this attack disclosed that a depot at the naval base had been damaged in the latest attack, with no casualties reported. It was also determined that the unmanned aerial vehicle launched by Iran-backed militias in Iraq had entered Jordanian airspace. Consequently, it was confirmed that the Jordanian military had failed to adequately protect its airspace. Given Jordan's previous airstrikes targeting groups in Iraq, retaliation was anticipated. Additionally, a spokesperson for the Jordanian army requested Patriot air defense systems from the US. Thus, Jordan accelerated its preparations due to the possibility of the conflict spreading to its territory during the ongoing regional conflicts. Before the unmanned aerial vehicle from Jordan struck Eilat, infiltration alert sirens were activated. The Israeli army announced that they would launch an investigation into their inability to shoot down the drone during the sounding of the sirens. Previously, a ballistic missile launched in Eilat could not be intercepted by air defense systems. Thus, there is a significant vulnerability in Eilat's air defense. The IDF disclosed that they had deployed 6 warships off the coast of Eilat. These warships positioned in the Red Sea are actually the primary targets of Iran-backed groups. Targeting warships, which are the most costly and valuable equipment of armies, is indeed the easiest way to cripple a navy. As seen during the conflict in Ukraine, Ukrainian forces continuously targeted the Black Sea Fleet, the most significant fleet of the Russian Navy. Consequently, for every warship hit, Russia is forced to build a new one, leading to billions of dollars in expenditure. Following the announcement of the IDF's deployment of 6 warships to the Red Sea, Iran-backed groups began targeting the naval base. This marks the first time since the beginning of the conflict that a critical location for Israel has been attacked. Immediately following the escalation of attacks by Iran-backed groups, a significant airstrike targeted the Iranian embassy in Syria. The capital, Damascus, has been continuously targeted by the Israeli Air Force in recent weeks. In the latest attack, a large explosion occurred after an area near the Iranian embassy was targeted. Syrian media reported that soldiers belonging to the Iranian army lost their lives in the attack. Arab sources also indicated that the attack targeted the building adjacent to the embassy, suggesting that the embassy itself was the main target. It was noted that Syrian air defense systems responded to the attack, but they were unable to stop it, and Israeli warplanes successfully hit their target. According to the latest statements from the Iranian press, the embassy was not affected by the attack, and the building sustained no damage. This revealed that Israel used precision-guided munitions during the attack. 6 soldiers lost their lives in the targeted building, including one high-ranking Iranian commander. It was revealed that this commander, who was said to be a commander in the Quds Force, the overseas arm of the Iranian military, collaborated with other groups in the region. Following the attack targeting the high-ranking commander, it is speculated that he was collaborating with groups attacking Israel, hence becoming the primary target. Therefore, after the attack, the main target, the commander, lost his life. Following this initial attack, Israeli warplanes continued their airstrikes. In ongoing attacks in southern Lebanon, numerous targets belonging to Hezbollah were hit. Areas containing Hezbollah's most significant weapons depots and rocket launcher platforms in the south were subjected to airstrikes. Israeli airstrikes targeted bunkers used to launch attacks on Israeli territory, resulting in the Israeli Air Force striking 10 important Hezbollah targets. Reports indicating the loss of many militants highlighted that a significant portion of Hezbollah's strategic production lines had been destroyed even before engaging in warfare. As the organization began to suffer casualties, it became evident that it was experiencing a significant morale decline. With the Israeli army increasing the intensity of its attacks on northern groups, successful attacks by Hezbollah have significantly decreased. IDF dealt Hamas its biggest blow yet. After completing its operations in northern Gaza, the IDF withdrew from the area. The massive operations, which began on March 18th, saw the IDF capturing around 900 suspects.
confirming that over 500 of them were members of terrorist organizations. Additionally, more than 200 terrorists were neutralized in the operations. Among those neutralized and captured were senior commanders of Hamas and the Palestinian Islamic Jihad. IDF also stated that an attack helicopter targeted a building used by Hamas in Gaza City. The building, protected by booby traps, housed terrorists who were attempting to surveil the IDF operations. Upon realizing that the terrorists were observing their operations, the command conducted a direct strike on the building, successfully eliminating the terrorists inside. In the southern Gaza Strip, Khan Yunis, commando brigades and units affiliated with the Givati Brigade engaged in close combat with terrorists in the Al-Amal neighborhood. It emerged that both sides incurred losses due to the proximity of the clashes. Many terrorists were killed in the operation, while numerous others were apprehended by the operation units. Continuing operations in the Al-Amal neighborhood, commando units also managed to locate significant weapon depots and tunnel networks belonging to the terrorist organization. The tunnel networks utilized by the organization in the area were destroyed along with the identified weapons. In another area of Khan Yunis, the 7th Armored Brigade and the Air Force detected a suicide bomber used by terrorists. The terrorist, traveling in a vehicle loaded with a significant amount of explosive material towards the operation units, was successfully neutralized upon detection. Following this attack, it was revealed that Hamas had begun using new methods for attacks. IDF units have started implementing additional measures against the increasing number of suicide bomb attacks in the region. Israeli Prime Minister Netanyahu announced the approval of a plan. Netanyahu declared the new target in Gaza, stating, "We will enter Rafah," in his latest statement. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu announced in his latest statement, "I have approved the IDF's operation plan for Rafah. The IDF is prepared for the evacuation of local residents and the provision of humanitarian aid. It will take time, but it will be done. We will enter Rafah and eliminate Hamas." Netanyahu's approval of the operation, which has been heavily criticized following his statement, has been revealed. It has been confirmed that IDF units have initiated the new operation. The Israeli Defense Forces are preparing for the evacuation of local residents and the provision of humanitarian aid. They are striving to do what is both operationally and internationally appropriate. As the operation is expected to take time, new preparations have been observed in all 4 Hamas battalions in the city. The IDF noted an increase in airstrikes targeting identified terrorists in the city in recent days. Therefore, it is confirmed that Hamas battalions in the city are preparing for the IDF's operation. Israeli officials also stated that the primary objective of the operations in the city would be the hostages. It has emerged that raids on key settlements will be conducted to rescue the hostages. Reports indicate that during the operation, raids will first target areas where hostages might be located. Before a general ground operation, small teams will conduct raids at multiple points, ensuring that Hamas is caught off guard by the IDF's arrival. Israeli leaders also emphasized that victory will not be achieved until Hamas is completely eliminated. Therefore, the IDF is expected to achieve the ultimate victory once the last stronghold of the Hamas organization is completely cleared. Defense Minister Yoav Gallant stated that the interrogation of a senior Hamas official, captured by soldiers in the Gaza Strip, revealed that the group is collapsing from within. Gallant further commented, "Hundreds of terrorists have been captured in the past few weeks, and what happened to them tells the whole story. They said that Hamas is collapsing from within, and that the price they are paying is very heavy." Speaking at the 98th Division headquarters, the defense minister also mentioned that operations targeting senior Hamas leaders would intensify. In essence, the big hunt has begun. Gallant also noted significant progress following operations in northern Gaza. With the top commanders of the organization neutralized, it is expected that the organization will no longer be able to operate definitively in northern Gaza. During a period when the Netanyahu administration is nearing the end of its tolerance for Hamas, tens of thousands of people took to the streets in Israel. In Jerusalem, tens of thousands of people staged demonstrations to protest against Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu's government. Protesters also called for early elections. Gathered in front of the Israeli parliament in Jerusalem, protesters protested against the Israeli Prime Minister
Benjamin Netanyahu's government and called for early elections. Carrying Israeli flags, protesters frequently chanted, "Election now." The protesters also demanded equal application of mandatory military service to all citizens and expressed dissatisfaction with the exemption of ultra-Orthodox Jewish theological students from mandatory military service. The Israeli media reported that this protest was the largest since Israel's attacks on the Gaza Strip began.